Men nu behöver jag en jättestark tjej och en stark kille. Nu hoppas jag att ni har valt rätt. Jo, ja. Vilka blickar de? Okej. Micke, har du det? Ja då. Ja! Kom igen då, andra nyckeln! Kom igen! Lycka till! Micke, du har väl det? Vi har kollat tiden här. Bra. Det är bara att ro. Vi ska ro ner nyckeln. Börja ro! Börja ro! Kör! Ja! Nu är de med. Räkna på tre ställen. Ett, två, och. Ja. Ett, två, och. Ja, nu har du fått in lite ryck. När den här lampan kommer ner på den röda, så kommer nyckeln upp. Det är ett trångår! Kom igen nu då! Nu är det fart! Åh, oh, vilken skillnad! Om ni vill att de ska komma ut får ni nästan banka i dörren, annars står de inte. Nej, den bankar inte den. Kom igen! De måste nästan ro lite snabbare om de ska få ner den där. Det måste gå fortare! Åran är ju krökt där! Sluta kröka! Ner på den röda. Han ska slå sig. Bra jobbat! Det var lite stekt i början där, men sen kom ni igång alltså. Halva tanten på titta, va? Alldeles strålande. Och nu har ni alltså två nycklar. Du, Schlüssel. Två lakler. Nu kommer den tredje, kom igen. Okay.